We're currently here in Kangerlussuaq in western Greenland. This is where Swedish nuclear fuel and waste management company, SKB, is conducting research about how an ice sheet and a colder climate with permafrost would affect a final repository for spent nuclear fuel. During the last ice age, the conditions in Sweden were very similar to those of Greenland today. During peak glacial conditions, the thickness of the ice sheet could be up to 3 kilometers. Jens-Ove Näslund, du är klimatexpert och ansvarig för SKBs klimatprogram. Varför varierar klimatet egentligen så mycket på olika platser på jorden och med tiden? Om man tittar på de här riktigt långa tidsskalorna som vi hanterar, alltså 100 000 år och ännu mer, då är det ytterst sett instrålningen mot jorden, alltså solinstrålningen mot jorden, den varierar. Och det ger som resultat variationer i klimat på jorden, att istider kommer och går. Hur ser ett normalt klimat ut om man tittar i ett riktigt långt perspektiv? Är det varmt eller är det kallt? Tar man det där riktigt långa perspektivet, alltså låt säga 2 miljoner år eller mer, alltså under det som kallas för kvartärperioden, då har väl normaltillståndet i Skandinavien varit ett kallare klimat än vad vi har idag. Sen har det förstås varierat mycket mellan riktigt kalla förhållanden när man haft inlandsis och istidsförhållanden till varma förhållanden som vi har i Forsmark idag. Men det normala har varit ett kallare klimat än idag. Sen är det inte säkert att det kommer bli så i framtiden, det är ju en helt annan fråga, men fram till nu har det varit så. In Forsmark, north of Stockholm, a final repository for the short-lived radioactive waste from the Swedish nuclear plants is already in operation. At this site, SKB plans to build yet another repository, the final repository for spent nuclear fuel. Around 10,000 years ago, the last ice sheet retreated from Forsmark. We can still see the tracks left behind, like ice-polished rocks and ice grooves. At some point in the future, the ice sheet will once again cover Forsmark. The final repository has to remain safe, even during such conditions. Hur lång tid brukar det gå mellan 2 istider? Låt säga att en istid är i storleksordningen 100 000 år. Så följs den av en värmeperiod som kanske är mellan 10 och 20 000 år lång. Kan du och andra klimatforskare räkna ut när nästa istid kommer? Nej, det kan vi inte göra. Inte med någon stor noggrannhet så kan vi inte det. Men vi kan titta tillbaka hur det har varierat tillbaka i historien. Och sen kan vi ta hänsyn till de förhållanden vi har idag, till exempel med växthusgaser och annat som kanske påverkar när nästa istid kan tänkas komma. Och så kan vi titta på den här typen av information som hur instrålningen mot jorden kan eller kommer att variera i framtiden, för den kan man beräkna ganska noggrant. Men att väga ihop allt det här och allt annat som kan ske med jordens klimat är väldigt svårt. En istid kan komma om, säg om 10 000 år, den kanske kan komma om 50 000 år, eller så kan den komma om 200 000 år om det är så att vi står framför en lång period med kraftig global uppvärmning. Så det där beror helt på vad man väger in i bilden. The spent fuel will be encapsulated in copper and deposited at 500 meters depth in the rock, embedded in a clay buffer. The copper canister, the buffer and the rock comprise the 3 barriers that together will prevent the radioactive substances from migrating into the surroundings and harming the environment. The nuclear fuel repository has to function and be safe for very long periods of time. SKB's safety analyses investigate what will happen to the barriers of the repository during as long a period of time as 1 million years. That's the equivalent of as much as 8 ice age cycles. Den största påverkan på ett sånt förvar, den sker när fronten hos en inlandsis passerar över förvaret. Och alltså ungefär en sån front som vi kan se i bakgrunden här. När den passerar, då får man
ganska kraftiga förändringar i grundvattenflödet till exempel. Man kan få förändringar i tryck förstås, för att isen lägger på tryck på berggrunden och på vattnet. Och man kan få förändringar i kemin hos grundvattnet, och allt det där spelar roll för förvarets säkerhet. Så det är när själva fronten hos inlandsisen passerar som påfrestningarna blir som störst. Sen kan det också vara så att det finns andra effekter av, till exempel om man har en inlandsis som ligger under lång tid över en förvarsplats, så kan det få speciella effekter i och med att det är vatten som inlandsisen ger ifrån sig och som pressas ner i berggrunden. Det vattnet kan ha vissa egenskaper som under lång tid också ger en påfrestning. Så förvaret måste även kunna hantera sådana processer som sker under väldigt lång tid. Ingen kan ju förutsäga framtiden. Går det verkligen att säga att kärnbränsleförvaret klarar en istid och till och med flera stycken? Ja, det kan man analysera. Vi har ganska god information om hur de inlandsisar som finns på jorden idag fungerar. Vi vet hur tjocka de är, vi vet vad de har för egenskaper i mångt och mycket. Sen saknas information och det samlar vi på oss, men vi vet mycket om dem. Vi vet också ganska mycket om hur det har varit, vilka förhållanden som har rått till exempel över Forsmark eller Skandinavien tillbaka i tiden. Vad behöver man som forskare veta för att kunna göra förutsägelser om klimatet? På de här tidsskalorna som vi hanterar på SKB, alltså 100 000 år och ännu mer, så kan man inte förutse klimatet, och definitivt inte med den precision som behövs för att analysera säkerheten hos ett kärnbränsleförvar. Sådana förutsägelser går inte att göra, utan det vi behöver göra är att vi behöver titta på en mängd olika tänkbara utvecklingar. Vi behöver titta på fall med väldigt varma klimat, global uppvärmning av olika grad. Vi behöver titta på klimat som är mer istidslika, och speciellt eftersom vi hanterar i säkerhetsanalysen tidsperioder upp till 1 miljon år, så måste vi även ha med den här typen av framtida scenarier där istider också dominerar. Så vi har en hel uppsättning med olika klimatscenarier eller tänkbara fall som vi inkluderar i säkerhetsanalysen, och vi analyserar effekten av var och en av de här olika fallen, vad det får för påverkan för säkerheten hos förvaret, och ser hur förvaret och dess omgivning fungerar i de miljöer som de här klimaten ger upphov till. At some point in the future, the ice sheet will return to Forsmark. Climatologists can't predict exactly when this will happen, but by examining existing ice sheets, like the one here in Greenland, we can learn enough to be able to model what could occur in the future. Such models form the basis of SKB's analysis of whether the final repository will remain safe in the long term.